Jag bor här, uppvuxen här. I en by som heter Julsjö. När man har barn så är det perfekt att bo här. Det är tryggt och man kan ha dem ute på... Man behöver inte vara orolig när de är ute och cyklar och leker med kompisar och går ner och handlar på samhället eller går till skolan eller går hem från skolan. Eller... Det känns tryggt. Alltså jag tycker om att man kan gå in på ICA och man kan glömma sin plånbok där. Och då ringer någon och talar om att din plånbok är på ICA. Man kan gå in på banken och ta ut pengar från sin mans konto för man vet att man är gift med den. Och... Eller om ens barn skulle göra någonting så ja, kan någon ringa och tala om det. Alltså jag tycker om den känslan att veta. Jag tycker om det. Typiskt för en halvår sådär. Nej, att man kanske tänker lite utanför boxen.